Den är på 156 hektar täkten och vi håller på med stycketorsbrytning som går till energi. MF är ju 3 stycken 8690 och 2 stycken 7624 och 2 stycken 6495. Ja, och så har jag ju valtra med då. Det är 4 stycken 203 och en 202 där, så. Med MF så var det ju fördelen var ju närheten till verkstad och service då ju. Och sen har jag upptäckt då att det är ju bra med PTO-vakten som styr hastigheten efter vad kraftuttaget klarar av och producerar då ju. Så. Det ligger 2 veckor och då vänder man den 2-3 gånger under den perioden och sen börjar man med stangläggningen, så i 3 veckor tar ungefär att ta upp processen under normal säsong då ju. Så. Där är en Valtra 203 som kör upplastaren och sen är det ju MF 8690 som drar vagnar. Och sen har vi en Hitachi då som stackar torven i hög då ju. Ja, det är ju dubbelmontag som gäller på alla traktorer då ju, för att klara bärigheten på myren. Det används ju trippelmontag när vi dikar och vid speciella blöta tillfällen så monterar vi ju trippelmontag på dem. Ja, då profilerar vi ju tegarna så man håller undan vattnet och sen kör vi med dikeskruv och rensar dikerna då och så rensar även med grävmaskin dikerna lite och underhåller dem under sommaren med grävmaskiner då ju så. Ja, de är ju lätta och smidiga och sen är det ju twintracken i valtrarna som gör att man har valt dem så man kan köra strängläggare då och sitta behagligt och köra strängläggare.